Välkommen till Mickes Food Corner. Idag så blir det något enkelt. Kyckling, baconlindad kyckling, ris och en enkel sås. Så man bara plockar lite grejer, slänger ihop och blandar. Jag menar, hur svårt kan det vara? Nu kör vi. Och vad du behöver. Kyckling. Kycklinglårfilé kör vi idag. Bacon. Och idag så kör vi boiling bag ris. Crème fraîche, smaksatt. Tomatbasilika. Finkrossade tomater med vitlök. Och sen hade jag lite grann kvar av crème fraîche, paprika och chili. Och det skrapade jag ur det sista. Inte alls svårt. Vi hänger med. Så kör vi. Och då börjar vi med vatten till riset. Kyckling. Lägger vi upp dem här lite snyggt. Bacon ska vi öppna. Då har man de här. Jag kommer alltså att inte ha dem utlagda, utan jag kommer att rulla ihop dem. Man kan fylla med ost om man vill. Men idag har jag inte varit på min lokala gårdsbutik och handlat bacon, så att vanlig butiksbacon. Så, det var första. Då kommer jag göra likadant med alla dessa. Och sen återkommer jag när jag har lindat färdigt. Så, nu har jag ihop lindade. Då drar vi igång stekning. Olja i pannan. Och ni vet vad jag använder, jag kör raps. Så tar vi fram även en liten gryta. Så vi kan köra såsen. Och den kan vi faktiskt vrida igång så fort vi har fyllt på med det vi vill ha i. Vi börjar då med de finkrossade tomaterna. Så kör vi i dem. Alltihop. 390 gram på plattan. Crème fraîche. Två modeller. Nu ska vi känna. Det börjar bli varmt. Vi hinner tippa i detta först. Då kör vi bara rakt ner så. Så, drar den lite grann åt sidan. Så tar vi den lilla skvätten som blir kvar. Så. Rör om lite snabbt. Den här kommer vi ju även att krydda upp.
Så, lite sågvärme på. Nu kör vi ner kyckling. Ska vi absolut inte glömma bort att krydda kycklingen. Här har jag vitlökspeppar som jag ska använda. Bara för att det är så gott. Salt. Svartpeppar. That's it. Nu har jag även klippt ner baconskivan som blev över. Och nu undrar ni vad 17 gubbar skulle göra med den. Jag kan tala om att de bitarna ska gå ner i såsen. Ska gå med där. Vad vi inte ska glömma, det är ju att risvattnet, riset, ska ju också kryddas. Salt. En skvätt. Och sen tar jag även vitpeppar. Och det här är ju alltså kryddorna som jag använder. Du väljer ju naturligtvis vilka kryddor du vill ha i din matlagning. Vill du ha vitlökskryddor eller vill du ha färsk vitlök, salt, svartpeppar, chili, chiliflingor, vad du vill ha. Det är du som väljer, vad är du sugen på? Inte alls svårt. Och ni vet vad jag brukar säga. Gillar ni mina klipp? Så hoppas jag ju verkligen att ni ger mig tummen upp. Prenumererar ni inte så gör gärna det. När ni prenumererar sen och så finns det en liten klocka där. Om ni klickar på den så får ni en notifikation. Varje gång jag lägger upp någonting nytt. Ni får hemskt gärna dela mina klipp. Till alla. Det gäller inte bara det här klippet, det gäller alla klipp. En liten grej bara då. När du steker kött, kyckling, var du än steker, ha inte för bråttom med att vända på det. Låt det få en fin färg innan du börjar vända på köttet. Korven eller vad du än steker, kyckling. Ha inte för bråttom. Det är det första och största misstaget de flesta gör. Det är att de har för bråttom med att vända när det ligger i stekpannan, grillen eller vad det än må vara. Så. Kyckling. Så. Glöm inte att stänga av plattorna. Såsen. Rakt över. Så. Nu kan jag säga att hade du haft lite riven ost, parmesan eller någonting sånt. Om du har en gammal ostkalk i kylskåpet som du vill bli av med. Nu hade det varit ett ypperligt tillfälle. Riva ner den. Dra över kycklingen. Slänga in den i ugnen i 170 grader, 30 minuter. Men jag kör utan ost idag. För jag menar,
Hur svårt kan det vara? Nu ska den in i ugnen. Sådär. 30 minuter. Och sen 29. Sen äter vi mat. Då är både kyckling och ris färdigt. Boil en bergris. Då var det dags. That's it. Sådär. Maten klar. Ris. Kyckling. Och så har jag spridit ut såsen lite grann. Både på riset och över kycklingen. Hur svårt var det? Det kommer att bli fantastiskt gott, för det luktar så gott. Sådär, nu ska jag sätta mig ner och äta en god matbit. Det var inte alls svårt, eller vad säger ni? Men nu är det din tur. Ställ dig i köket, laga en matbit, överraska familjen. Jag menar, hur svårt kan det vara? Kör hårt. Ja, och nu känner ni igen bakgrunden. Nu som vanligt, nu är jag hemma igen. Det var kyckling, baconlindad kyckling, ris, hemgjord sås. Ganska enkel måltid, men väldigt god. Och som jag sa då, när du lägger kycklingen i formen och häller över såsen, så strö över lite ost. Det funkar. Du kan köra med lite broccoli i, med kycklingen och såsen där, och äta ihop med den. Eller koka broccolin på sidan och äta den. Väldigt gott. Som det var någon som sa till mig idag, det är inte raketforskning vi sysslar med. Det är vanlig enkel matlagning. Hur svårt kan det vara? Jag kommer att skriva nedanför vilka ingredienser jag har haft och jag använt. Och gillar ni mina klipp, så får ni gärna ge mig tummen upp. Prenumererar ni inte, får ni gärna göra det också. Och när ni prenumererar, så finns det någon klocka någonstans. Ja, ni hittar den, ni vet hur ni ska hitta den. Så får ni, klickar ni på den, så får ni då en notifikation varje gång jag lägger upp någonting nytt. Och sen får ni absolut hemskt gärna dela mina klipp. Om inte någon vill lära sig, så kan det ju vara inspiration. Man kanske är fattig på idéer, vill ha lite förslag. Titta på mina filmer, det kan ju vara någonting som passar. Men framförallt, var inte rädd för att ställa er i köket och göra ett försök. Och när det gäller kryddor, som jag har sagt så många gånger innan, det är du som bestämmer vad du ska ha för kryddor när du lagar mat. För jag menar ju... hur svårt kan det vara? Nu kör vi.